En minut efter det att han hade dödat Olof Palme nere på Sveavägen kom mördaren upp för trapporna här och försvann i de här kvarteren. 10 år har gått sedan dess och polisen har misslyckats med att få tag i honom. Var det en konspiration som låg bakom mordet på Olof Palme? Förberedd och planerad av en liten grupp. En handfull av Olof Palmes mest hatiska fiender. Sen flera år tillbaka har polisen uteslutit den möjligheten. Vi ska ikväll visa att det kan vara ett misstag. Polisen har sagt att det inte finns någonting som tyder på en konspiration. Vi ska visa att det är fel. Man har sagt att belöningen på 50 miljoner kronor borde ha spräckt en konspiration. Vi ska visa att det resonemanget inte håller. Palmeutredarna har sagt att man gått till botten med alla uppgifter som pekar mot att poliser kan ha varit inblandade. Vi ska visa att också det är fel. Kanske vore det enklast för Sverige om mordet på Olof Palme var en mans verk. Men om det inte var så. Sanningen är att om det var en konspiration så har de inblandade under de här 10 åren klarat sig alldeles för lätt undan. Ja, Maria, ni är 12. Hej. Det blev total förvirring här. Är det verkligen Olof Palme som är skjuten? Ja. Det, man tror inte. Men liksom vadå, varför är vi på väg nu? Ja, precis. Conspiracies for the most part are subject to identification of conspiracy, because if there's a group of people involved in something, it's always more dangerous when there's a group, because there's always a weak link. Vernon Gebberth har erfarenhet från 5000 mordutredningar. Han har skrivit en handbok som används i utbildningen av mordutredare i USA. Other such types of conspiracies that would hold together for a long time for years. Well, if they're political conspiracies or they're agenda conspiracies, they will hold. What's that? Well, people, I'm just thinking of people who have a certain mission, so to speak, and they're oriented differently than criminal enterprise. They believe in what they're doing. If they're all part of a group of believers, then the conspiracy will hold tight. For years? Forever. Even though there is a reward, for instance? Reward is not going to influence people who are mission-oriented. Hösten 1987 höjdes belöningen för ett avgörande tips till 50 miljoner kronor. Medan sådan belöning borde väl en konspiration ha spruckit för länge sedan. Hittills har ingenting betalats ut. Inte en krona. Det betyder att ingen som tipsade om Christer Pettersson fick något? Trots att han fälldes i tingsrätten? Ja, ingenting har betalats ut där. Christer Pettersson frikändes ju i hovrätten. Och villkoret för att belöningen ska betalas ut är att domen vinner laga kraft. Det vill säga att mordet klaras upp. För att det ska ske krävs sannolikt antingen att man hittar mordvapnet eller att mördaren erkänner. Jag helst båda delar, eftersom det är avhandlat alla vittnena som är kända då för Christer Pettersson. Men vad man då skriver om det är ju att det saknas den tekniska bevisningen. Om en person vet vem mördaren är, men inte tror att han kommer att erkänna eller att mordvapnet kommer att hittas, finns knappast någon chans att få någon belöning. Klart är, om man läser beslutet, att klaras mordet på statsminister Olof Palme upp, då utgår en belöning på högst 50 miljoner kronor. Och i annat fall, om det inte klaras upp? Då överlämnar vi till en bedömning på Rikspolisstyrelsen, sedermera övergår då till regeringen. Så i tipsarens kalkyl, när han funderar på hur mycket det kan vara värt att ge sig till känna med tipset, så blir det en osäker post hur mycket han kommer att få? Ja, självklart måste det bli det, för att det finns, som jag sa nyss, ingen prislista överhuvudtaget. Han kanske inte får någonting alls. Vet jag. De 50 miljoner kronor som vid första anblicken kan tyckas så imponerande är alltså ett osäkert erbjudande. Och om tipsaren själv är inblandad i mordet är det tveksamt om han får något alls. Om tipsaren är inblandad i mordet, får han pengar då ändå? Det har jag väldigt svårt för att uttala mig om. Det tror jag med stor sannolikhet att han inte får.
Det är alltså osäkert om belöningen kan locka inblandad i en konspiration att prata. Men enligt mordutredningsexperten Ray Pierce i New York finns det grupper som aldrig splittras oavsett hur belöningen ser ut. Well, I think let's say if you had a when the IRA was active, I don't think someone would go out from that group just for the fear of death afterwards. Would they know that they'd be tracked down and killed for informing? No money would help. I don't think so, no. Not in a very vicious group, but the intelligence officers within the Swedish police should be aware of that also. What groups would be that severe? Under de sista månaderna av sitt liv stod Olof Palme under hårt tryck. Inom det socialdemokratiska partiet protesterade medlemmar i Småland och metallarbetare i Dalarna gjorde uppror mot den ekonomiska politiken. Palme var ifrågasatt som partiledare. Några såg honom som förbrukad. Men också utrikespolitiken gav honom fiender. Han skulle under våren resa till Moskva och träffa Mikhail Gorbachev. I nationella kretsar och i yttersta högern fanns de som trodde att han skulle sälja ut Sverige. Han som i deras ögon varit undfallande i ubåtsfrågan och mjuk mot de sovjetiska ledarna. Den 8 februari, 3 veckor före mordet, skrev dåvarande SIDA-chefen Carl Tham en artikel i Dagens Nyheter där han reagerade på den upphetsade atmosfären kring Olof Palmes Moskvaresa. Palmes resa till Sovjetunionen, ett naturligt led i Sveriges kontakt med omvärlden, förvandlas i denna upphetsade miljö till något oerhört dramatiskt, som om man skulle resa dit och förhandla om krig och fred med gråtande och hurrande folkhopar vid avresan. Ganska kort tid därefter, så när man liksom började spekulera och satte igång och leta och vem kan det varit och så vidare, så kände jag ju ändå väldigt tydligt att det måste ju ändå finnas något samband mellan detta oerhörda Palmehat, den här upphetsade atmosfär och det faktum att mordet begicks just vid den här tidpunkten. Det föreföll mig osannolikt att på något sätt att det inte skulle ha något samband. En helt ny uppgift om en förvarning om mordet som försvann kommer från den här mannen. Leif Gustafsson var i många år Olof Palmes nära medarbetare och talskrivare. Vid tiden för mordet var han presschef på Socialdemokratiska partikansliet i Stockholm. På hösten före mordet fick han ett anonymt telefonsamtal. Han berättade att jag har någonting att berätta, det är allvarligt. Och det var ju många som ringde och talade om att de hade allvarliga saker, så att jag sa att jag vill gärna veta vem du är. Nej, jag kan väl bara tala om att jag har varit mycket framstående socialdemokrat på den plats där jag bor. Och så berättade han om ett samtal som han hade fått refererat i sin tur från någon som hade, som jag tror var polisen. Där det hade varit ett möte i Norrköping mellan militärer och polisen. Och de hade diskuterat, avsikten med mötet var uppenbarligen att man hade planlagt mordet på Olof Palme. Leif Gustafsson skrev ner innehållet i samtalet på ett papper och lade det efter en tid under sitt skrivbordsunderlägg, och där blev det liggande. Jag visste inte om jag skulle tala med Olof, för jag hade ju gjort det förut, och då brukade Olof säga att det är ingenting att bry sig om, det är galna människor, de går aldrig till verket. Och så vet jag att jag efteråt nämnde detta för Bo Toresson, som då var partisekreterare. Och då så sa han, ja, vi lever alla med hot. Och då berättade han om att han själv upplevde sig hotad ibland. Men man fick inte ta det för allvarligt, det hade ju inte inträffat någonting.
efter 14 dagars arbete med begravningen av Olof Palme. Jag hade inte haft en tid att tänka på mordet. Jag var inte ens säker på att Olof var död. Då kom jag ihåg att jag hade haft ett samtal på telefon att jag hade skrivit ner det. Så jag tänkte att jag ska gå på och läsa det. Och vände på, hittade inte det. Den var borta. Tittade under dig? Ja. Ja, den var borta. En tid därefter hördes Leif Gustafsson av två poliser om Olof Palmes person. Han berättade då om samtalet och sina anteckningar eftersom han uppfattat att mannen som ringt menat allvar. Han verkade vara oerhört trovärdig. Oerhört trovärdig. Och han berättade väldigt kort att det hade varit ett möte i Norrköping mellan poliser och militärer. Det var en grupp som hade bestämt sig för att de skulle då ta livet av Olof Palme. En kriminalinspektör vid Stockholmspolisen berättar för oss. Jag och en kollega höll en del förhör i Palmeärendet på direkt uppdrag av Säpo. Vi hörde bland annat en man på Socialdemokraternas partikansli och fick då en uppgift att någon hade varit inne på ett rum på kansliet och rotat kring tiden för mordet och att ett papper hade försvunnit. Vi bandade förhöret och rapporterade direkt till PG Ness på Säpo. Vi fick sen aldrig i uppdrag att gå vidare på det. PG Ness var Säpos operative chef den här tiden. Uppgiften om Leif Gustafssons telefonsamtal, som ju handlade om en planläggning av mordet på Olof Palme, ledde inte till någon vidare åtgärd. Ness har till oss uppgett att han inte känner till ärendet. Men Säpo fick också en liknande uppgift från annat håll. Den här mannen lämnade ett år efter mordet in ett handskrivet PM till Säpochefen i Norrköping som i sin tur skickade det vidare upp till Stockholm. Men där försvann det. Mannen hade i januari 1986, 6 veckor före mordet, deltagit i en sammankomst på polishuset i Norrköping. Där några poliser diskuterat Olof Palme. De beskrev Palme som landsförrädare. Mannen fick intrycket att poliserna var informerade från annat håll om att Palme skulle avlägsnas från makten i samband med Moskvaresan. Hur det skulle gå till eller av vilka framgick inte. Jag tog inte många steg. Jag satte mig i trappuppgången på trapporna och funderade över om jag verkligen var med om det här. Är det sant? Är det här riktigt? Kan jag missuppfattat allting? Kan man alltså, jag fick tanken, kan man sitta alltså på en polisstation och stämpla mot staten? Och det är en ganska skrämmande tanke. Något som man alltså inte tror att man ska kunna tänka i ett land som Sverige. Mannen som i många år sysslat med hemligt militärt utredningsarbete skrev ner sina anteckningar i ett PM och gick någon dag därefter till det socialdemokratiska kommunalrådet Henry Eriksson. Han bad honom varna uppåt. Detta var alltså 6 veckor före mordet. Jag tyckte det var, som jag har sagt åtskilliga gånger, lite osannolika grejer han diskuterade. Men ett år senare gav mannen sitt PM om mötet till Säpochefen i Norrköping, Kenneth Nyqvist. Nyqvist har kontrollerat att han verkligen skickade pappret upp till Säpo i Stockholm. Men där försvann det. Jag har gjort vad jag har och kan de inte skaffa fram det där så är det väl deras sak, inte min. Det har gått upp och sen får de leta över svanken de vill. Är det försvunnet? Ja, jag kan inte svara för vad handlingar på Säpo tar vägen, men det är det svar vi har fått där. Har ni haft för möjligheter att se hur den här handlingen har färdats och vart den har tagit vägen? Inga alls. Mer än att vi får lita på dem här, eller godta de uppgifter som vi har fått från de som är berörda. Från Säpo? Ja. Leif Gustafssons och Bertils uppgifter och också andra som skulle kunna tyda på en konspiration, eventuellt med trådar in i polisen, har alltså försvunnit på Säpo.
För två år sedan avslöjades att palmutredarna inte har haft tillgång till Säpos arkiv och diarier. Jag är helt övertygad om att det är PGNS som har gjort bedömningen i slutändan, eftersom han var den som var chef. Och honom har ni inte talat med? I avseende att gå och fråga honom, är det så, har du något papper som har kommit bort? Det kan man ju inte göra. Ja, jag var överraskad av den uppgiften, därför att jag har levt i den tron att Palmegruppen har kunnat gå in och få allt det material man har önskat för att kunna fullgöra sitt uppdrag. Och jag utgår ifrån att när ansvariga regeringen nu hör den här uppgiften, att de hjälper Palmegruppen för att nu få tillgång till allt material. Det kan alltså vara så att det finns uppgifter där som skulle kunna lösa mordet? Ja, jag utesluter ju inte. Ingen kan ju utesluta någonting. Är det så att ni har varit utstängda från vissa uppgifter att se på? Det vet vi inte. Men borde ni inte veta? Det borde inte ha fått svar på det. Nej, men vi tror ju att vi får alla uppgifter. Just nu arbetar en ny, tredje kommission på att granska palmutredningen. Och även det så kallade polisspåret. När den förra, den så kallade Edenman-kommissionen 1988, gjorde sin granskning, kännetecknades tonen av samförstånd. Som i samtalet med Sven-Åke Hjälmroth, som var chef för Säpo vid tiden för mordet. Eftersom detta förhoppningsvis är sista gången vi besvärar dig, vill jag uppmana kommissionens ledamöter att passa på att ställa allmänna frågor till länspolismästaren före säkchefen. Polisspåret är alltjämt svårt att döda. Nu ska också biskopar utreda det. Om jag vore lagd för pessimism skulle jag föreslå att man lägger ner Sverige. Annars tycker jag att det verkar som om situationen har stabiliserats efter kommissionens granskning. Det var Säpo som stod för den konspirationsteori som blev palmutredarnas första huvudspår, PKK. Det tog all kraft i palmutredningen under första året, men ledde ingen vart. Någon svensk konspiration kunde Säpo aldrig finna. Sökte man någonsin efter en? Om mordet på Olof Palme föregicks av övervakning eller telefonavlyssning skulle ansvaret falla tungt på Säpo självt, som missat att avslöja det. Men det blev Säpo som fick utreda bland annat just de frågorna. Och man fann ingenting. På mordkvällen klockan 6:30 talade Olof Palme i telefon med sonen Mårten och sa att han och Lisbeth kanske skulle komma till biografen Grand vid 9-tiden. Var Palmens telefon avlyssnad? Om den var det av de som planerade mordet fick de nu ett par timmar på sig för de slutliga förberedelserna. Edenman-kommissionen fick 1988 besked av PGNS att Säpo skickat tekniker för att undersöka om det funnits avlyssningsanordningar eller telefonavlyssning hemma hos Palme. Men resultatet var negativt. Men Säpo missade det kanske mest naturliga stället för avlyssning. Det centrala kopplingsskåpet för den här delen av Gamla stan. Det stod på en gård på Storkyrkobrinken, tillgängligt för den som ville komma åt det. Först på onsdagen, 5 dagar efter mordet, kom en av Televerkets montörer hit för att kontrollera skåpet. I det här som nu är tom har det varit cirka 500-600 abonnenter som har haft sina bostäder och kontor runt om i de närmaste kvarterna. Och en av de ledningarna gick in till familjen Palme alltså? Ja. Och det kan vi se här på kopplings, eller den lista som finns, Västerlånggatan 31. Det är alltså makarna Palmes bostadsadress. Så den telefonen gick in då, i februari 86, in i det här skåpet. Du kom hit några dagar efter mordet. Vad skulle du göra? Jag skulle visuellt kontrollera om man kunde se någon som obehörigen hade kopplat in sig här. Hur skulle en sån här olovlig avlyssning ha kunnat gå till i det här skåpet? Ja, genom att det då var mycket enkla med skruvar så kunde man lossa på dem och sätta i ytterligare ledningar under samma skruvar som den ledning som fanns där. Så man la in en ledning på Palmes ordinarie ledning och sen så drog man den till exempel till en annan, ett annat abonnemang dit man ville att samtalet skulle gå? Ja, då kan man alltså lyssna där. Alltså.
när man kunde göra avlyssningen? Ja. Hur tidigt var du här efter mordet och kontrollerade? Onsdagen veckan efter. Alltså den 5 mars? Ja, just det. Och kan du säga någonting om det 5 dagar innan kring mordet hade skett någon form av avlyssning här inne? Nej, det kunde jag inte se. Men kan du säga om att det inte har skett? Nej, det kan jag inte heller ha sett, säger jag. Du menar det kan ha skett utan att du såg någonting av märken och så? Ja, man kan alltså ha tagit bort de tillfälliga kopplarna. Och det skulle du inte ha upptäckt i så fall? Nej. Men det var inte polisen eller Säpo som kom på att det här skåpet borde kontrolleras, utan det var Rodis chef på Televerket. Den som vill avlyssna kan avlyssna. Jag måste vara ärlig i det här frågan. Det var fullt möjligt alltså? Ja. Jag kunde avlyssna på telefonstationen också. Har de fått tag i en person som ställer upp för pengar så är det bara att proppa in sig på en jack och lyssna. Det är alltså en helt öppen fråga om Palmes telefon var avlyssnad eller inte på mordkvällen. Men Säpos besked till utredarna var entydigt. Den var inte avlyssnad. Det besked jag har fått är att ingenting talar för att telefonen var avlyssnad. När exakt man undersökt saker och ting, det kommer jag inte ihåg. Men i den del när du var med i utredningen så uteslöt du möjligheten av att telefonen var avlyssnad. Ja, det gör jag fortfarande idag. Man måste ju ha någon hypotes när man jobbar. Det är min hypotes att vi inte var avlyssnade. Men om det var en konspiration med en handfull personer inblandade, hur kunde de veta att den här kvällen eller helgen kunde vara lämplig? Att Olof Palme inte hade något program det här veckoslutet var känt genom hans veckoplanering som bland annat Säpo och statsrådsberedningen hade tillgång till. Lediga kvällar gav sig Olof och Lisbeth Palme ofta ut på stan, på restaurang eller bio. Att den här kvällens biobesök inte var så spontant påkommet som det har sagts, berättade Hans Holmér om inför Edelman-kommissionen. Det var känt på Lisbeths arbetsplats att de eventuellt skulle gå på bio på kvällen. Det hade man resonerat om under kaffepausen, men längre än så gick det inte. Övertygelsen om att inga utomstående visste att Olof Palme skulle gå på bio har styrt utredningen under alla år. Därför har man också tagit lätt på de iakttagelser som gjordes på kvällen där några män sågs med kommunikationsradio nära makarna Palmes väg till och från bion. Iakttagelser som kan peka på en konspiration. När de var på väg ner genom gränderna mot Gamla stans tunnelbanestation såg ett vittne, Ulla Strömbäck Larsson, 2 män, en på tunnelbanestationens perrong och en som ställde sig strax in till tunnelbanestationens entré. Båda med kommunikationsradio i handen. Vilka var de? Ingen aning. Det måste du ha tänkt på. Ja, men samtidigt är det ju för mig så pass främmande att det skulle kunna finnas en sån här organiserad rörelse runt om i Stockholm den här kvällen, eftersom och kanske i synnerhet på Gamla stan, att för ingen visste ju makarna Palmes planer för kvällen. Så det verkar så irrationellt att sätta 2 män med walkie-talkie just här. Men det fanns ju fler uppgifter om iakttagelser av män med walkie-talkie den här kvällen. Mm. Dels här runt Gamla stan och runt mordplatsen. Mm. Men inte på några andra ställen i hela stan egentligen. Och ingen människa visste vad makarna Palme skulle göra på kvällen. Ingen människa visste vad makarna Palme, vilken väg de skulle ta hem förrän ungefär 22:45 på kvällen. Så, det, om inte det, så varför är det då en massa walkie-talkies runt den blivande mordplatsen? Varför inte på olika ställen tänkbara vägar därifrån? Det verkar konstigt. Utgår du i så fall ifrån att deras telefon inte var avlyssnad? Ja. Om man är öppen för tanken att mordet var en planerad aktion med en liten grupp övervakande män runt mördaren, följer de iakttagna männens positioner ett logiskt mönster. Flera av iakttagelserna kan ju gälla samma man som flyttat sig mellan olika platser under kvällens lopp. Männen som sågs vid Gamla stans tunnelbanestation samtidigt som makarna Palme var på väg ditåt kan ha haft till uppgift att kontrollera om makarna Palme hade livvakt den där kvällen.
Ungefär samtidigt, vid 8:30 på kvällen, såg tre av varandra oberoende vittnen en man med kommunikationsradio vid Sveavägen nära tunnelbanuppgången Hötorget. Det var ett område makarna Palme skulle passera och de bestämde sig för att promenera till bion. Det var nära den blivande mordplatsen, som kan ha varit utsedd som det bästa stället att försöka slå till på. Makarna Palme hade inte förbeställt några biobiljetter. Det var därför inte säkert att de skulle få plats. Klockan 8:20, just när bioföreställningen börjat, iakttogs en man med kommunikationsradio i ett gathörn inom synhåll från bion. Det var nu klart att Olof Palme satt på bion och att man hade 2 timmar på sig för förberedelser. Under själva bioföreställningen finns inga iakttagelser av män med kommunikationsradio, vilket är logiskt eftersom man då visste var man hade statsministern. Strax före mordet görs flera iakttagelser i området medan paret Palme promenerar från bion längs Sveavägen. En av männen iakttas in till den blivande mordplatsen vid 3 tillfällen av olika vittnen, bara minuterna före attentatet. Omedelbart efter mordet ses 2 män med kommunikationsradio i området. En är på väg bort. Det kan alltså ha rört sig om en liten grupp män, kanske 3 eller 4, som flyttat sig från plats till plats runt makarna Palmes väg och som iakttas av olika personer när de håller radiokontakt med varandra. Witnesses have seen people with radio equipment. Well, then we can assume that possibly it was a conspiracy if there are people with radios in the vicinity. What would they have, what role would they have played in that case, for instance? Well, now we're being speculative. What role could they play? They could be reporting on where this person is at this time from a distance. Maybe the site for the shooting was pre-selected. When the individual arrives at this particular corner, this is the best place to do the hit. He's now approaching the corner. There's no police officers. There is police officers. This is where security personnel is. That's how I would imagine it. If you're telling me that witnesses saw people transmitting immediately prior to this event and they're not police personnel, I would certainly think that's very important. Det finns enligt utredningen, enligt min mening, ingenting som pekar på att det var ett organiserat mord. Om det var ett organiserat mord? Ja, men vi pratar om och om hela tiden. Det här är hypotetiskt. Har ni prövat den möjligheten? Men hur ska man pröva den? Det är klart vi har tänkt på det. Och när ni har tänkt på den, har ni fått walkie-talkies att passa in i sånt? Nej. Mönster? Det är viktigt att minnas att det 1986 ännu inte fanns några bärbara mobiltelefoner, så sådana kan det inte ha varit frågan om. I sina ansträngningar att försöka förklara några av iakttagelserna har palmutredarna vilselett både allmänheten och granskande kommissioner. När Edelman-kommissionen 1987 frågade om de 2 männen som iakttagits vid Gamla stans tunnelbana strax innan makarna Palme kom dit, fick de beskedet att de var Säpo-män. Säkerhetspoliser, tror jag, som det skulle ha varit på Gamla stan. Och det visade sig att det var det inte. Och jag tror att jag sa till Edelman-kommissionen att det var säkerhetspoliser. Och det var en felaktig uppgift, och så till det gick det snett. Men det fortsatte att gå snett. Palmeutredarna övergick sen till att med stor säkerhet säga att det var 2 civilklädda spanare, trots att de inte alls stämde in på vittnet Ulla Strömbäcks beskrivning. Har ni identifierat dem idag? Ja. Båda 2? Ja. Hörde de ihop? Ja. Vad var det för personer? Det var poliser. Varifrån kom de? Det vill jag inte tala om. De var alltså ute på ett uppdrag som inte hade något med hjälp med Olof Palme. Här gav du beskedet att de var identifierade. Mm. Det var ingen tvekan i det beskedet. Nej, det var raka besked. Ja. Var det riktigt besked? Då när jag gav det så var det riktigt. För att då hade vi den hypotesen att det var de här poliserna. När det sen visade sig att det inte heller kunde vara de 2 civila spanarna övergick palmutredarna till att ifrågasätta vittnets tillförlitlighet. Jag har ju ändrat sig hennes uppgifter efterhand under de år som har gått.
Klockslagen stämmer inte längre. Platser som hon har rest från med tunnelbana stämmer inte längre. Platser i Gamla stan stämmer inte riktigt med vad hon har sagt från början. Men av förhörsprotokollen framgår att vittnet Ulla Strömbäck Larsson inte alls ändrat tider eller platser. Uppgifterna är likartade i alla förhören. Det var 22-2-2. Artikel 7, enkel 7. Ett annat exempel. Några minuter efter mordet passerades Magnus Prim och hans fru av en man som kom snabbt gående från mordplatshållet med en kommunikationsradio i handen. Jag fick uppfattningen att han höll den ungefär så här. Vi var på ganska nära avstånd från varandra. Vittnet Magnus Prim då, han har också gjort en iakttagelse längre bort på Sveavägen i höjd med Okstorgsgatan av en walkie-talkie-man. Mm. Vad har du för kommentar till det vittnesmålet? Jag har ingen anledning att betvivla att han gjort iakttagelser, men det är också där så att det har ändrat sig efterhand. Vi anser att det ligger efter 23.30. Mm. Och platsen är ju alltså ganska långt ifrån mordplatsen. Det ligger söder om Kungsgatan. För här har vi alltså en fredag. Mm. Men Ölvebros uppgift om tiden kan lätt kontrolleras. Paret Prim hade spelat bingo och hade lämnat lokalen efter tredje spelet efter 11. Och såg mannen någon minut därefter uppe på gatan. Spelen är mellan 7 och 7,5 minut långa och det tredje spelet det tog slut ungefär 23:22 eller 23:23. Var det alltid på det viset? Ja, det är alltid på det viset. Det var alltså bara några minuter efter skotten som Magnus Prim i det här gathörnet såg mannen med kommunikationsradion. Och det var bara 180 meter från mordplatsen. Även den här vittnesuppgiften har alltså på felaktiga grunder avfärdats av palmutredarna. Ett annat exempel på en uppgift som pekar på en konspiration och som inte har undersökts ordentligt är de två finska kvinnorna. De hade varit på bio mordkvällen och gick sen ner för Sveavägen. Någon minut före mordet såg de en man stående i korsningen Sveavägen-Tunnelgatan. De frågade honom vad klockan var. Den ena kvinnan kände igen mannen från ett gym där hon tränat några år tidigare. Mannen hade dykt upp några gånger på gymmet och pratat på finska med några andra personer. Kvinnorna såg att han nu hade en kommunikationsradio i handen. Han talade på finska i den. Vi har fått en beskrivning på den här mannen och vi har jobbat utifrån detta med vad den kvinnan, för det är ju bara en av dem som känner mannen, påstår sig känna mannen. Och utifrån det försökt jobba framåt för att identifiera den här personen. Vi har inte lyckats. Vi har lagt ner mycket tid och energi på detta. Men en enkel kontroll visar att palmutredarna bara gått en bit på vägen. Det var känt på gymmet att ett gäng finnar från en viss arbetsplats brukade träna där den aktuella tiden. Det borde vara självklart för palmutredarna att tala med dem. Vi har talat med tre av dem. Ingen har kontaktats av polisen. Mannen i hörnet var nog inte mördaren. Klädseln var annorlunda. Men utseendet stämmer väl med den man som tidigare sågs på andra sidan gatan. Han kan ha varit en i en liten grupp av övervakande män runt mördaren. Men uppgifter som har kunnat tyda på en konspiration har konsekvent avfärdats av Säpo eller har försetts med felaktiga förklaringar. Därefter har palmutredarna hållit fast vid detta. De passar ju inte in på deras teori om att mordet på Olof Palme var en enda mans verk. Någon press har man aldrig satt på en konspiration. Något som kollegorna vid FBI har utgått från att man har gjort. Our experience here has been that conspiracies just don't hold up well over time. And my experience would be here at the 10-year anniversary of this with all the pressure that the police have bought and that the media has bought and that everyone in the citizens of the country want to know the answer to this thing too. And there's just tremendous pressure that it would be very hard for
you know, an involved conspiracy to have withstood 10 years of this sort of pressure and scrutiny. Våren 1995 utsågs en ny kommission, den tredje ordningen för att granska Palmeutredningen. Krävs det nyfikenhet? Ja, nej, självklart. Det gör det naturligtvis. Misstänksamhet? Ja, i viss mån. Och med misstänksamhet menar att man inte lämnar någonting åt sidan som kan vara betydelse. Fantasi? Ja, troligtvis också. Att kunna tänka sig även det otänkbara? Även det otänkbara kan vara tänkbart. Den förra kommissionen under Ragnar Edenman fick med förtur granska uppgifter om det så kallade polisspåret. Vad tror du kan det vara skäl till att just polisen har blivit utsatt för de här ryktena? Ja, polisen är ju de som vet mest om mordet. Det är de som utreder mordet, det är de som patrullerar på gatorna, det är de som sköter ordningen. Jag förstår ju inte hur man kan komma på den idén, men faktum är faktum. Edenman-kommissionen nöjde sig med att samtala med polis och åklagare. De gjorde inga egna vittnesförhör, hade ingen mordutredningsexpertis knuten till sig. Och mycket är hemligt, ännu efter 8 år. Särskilt hemligt är kommissionens samtal med åklagaren Jörgen Almblad från december 1987 när han skulle redogöra för hur man dittills kontrollerat uppgifter om poliser. Så här ser protokollen ut sedan de sekretessprövats av Riksarkivet. Den här gången så vände jag mig till rikskriminalen, till Palmegruppen som jag så att säga håller i spaningarna, som fortfarande bedriver utredning kring det här. Och de anser att det här fortfarande ligger under en så kallad förundersökning som är sekretessbelagd. Så det kan inte släppas? Det kan inte släppas. Det är alltså Rikskriminalen som avgör hur mycket vi ska få veta av vad Jörgen Almblad sa till Edenman-kommissionen. Chef idag för Rikskriminalen och också för Palmutredningen är Jörgen Almblad. Någon månad innan Almblad var hos kommissionen sa han till media att polisspåret var kontrollerat i detalj. Men det fanns en polisman som Almblad inte berättade om inför Edenman-kommissionen. Vi kallar honom Ö. Han var polis vid tiden för mordet men hade därefter övergått till att bli vapenhandlare. De första tipsen om Ö kom in omedelbart efter mordet inifrån polisen själv. 3 veckor efter mordet skrevs ett PM på Säpo där han friades från misstankar utan att han hörts. På sommaren 1986 kom det ytterligare tips om Ö. Det handlade om att han haft palmefientliga utbrott före mordet. Nu hördes han av Säpo. Förhöret tog 10 minuter. Han berättade att han på morddagen kommit nyopererad från sjukhuset och mådde dåligt. När han då kom med den här uppgiften om sin operation och så sjukhusvistelse. Då, som jag minns det idag, så gjorde det att det blev ingen vidare utredning. För han nämnde ju sen några personer som skulle kunna intyga hur dålig han var, men du hörde aldrig dem? Nej, det gjordes inte. Ärendet avslutades av Säpos operative chef PGNS utan ytterligare kontroller. Sommaren 1988 avslöjades Ö och en vän till honom, polismannen K, när de försökte smuggla in buggningsutrustning genom tullen i Helsingborg inför Ebbe Karlssons hemliga PKK-spaningar. Under de kommande månaderna kom det in nya uppgifter om Ö till Palmeutredningen. På hösten 1988 berättade Jörgen Almblad för familjen Palme att man hade 3 spår man arbetade med i utredningen. En jugoslav, en 40-årig alkoholist och en smugglare. Den så kallade smugglaren var sannolikt Ö. Det har dock Jörgen Almblad senare förnekat. Men enligt Ingemar Krusell, som då var biträdande spaningsledare, måste det ha varit han. Ja, det förekommer inte i ärendet något annat. Vi kan inte kalla honom för smugglare ändå, för att han är ju inte dömd för smuggling ännu, men han är ju den enda som kan ifrågakomma med det epitetet, eller vad man nu vill kalla det. I oktober 1988 hördes Ö.
Men i samma skede valde palmutredaren att satsa på den 40-årige alkoholisten Christer Pettersson. Han greps i december och Lisbeth Palme pekade ut honom vid en konfrontation. Då hade hon av Jörgen Almblad fått veta att den gripne var alkoholist, vilket kan ha påverkat henne att peka ut honom. Man kan säga att det här är ett spår som är resultatet av ett professionellt och klassiskt utfört kriminalpolisarbete. Men hur gick det med Ö? Vad hade man funnit om man gjort en professionell granskning också av det spåret? Ett spår som skulle kunna peka mot en konspiration. Mördaren flydde upp för trapporna, ner för David Bagares gata. Och här försvann han. Ett vittne som mötte honom beskrev att det verkade vara jobbigt för honom att springa. Ett efterföljande vittne tyckte sig se en man bakom en parkerad bil. I just det kvarteret, 50 meter längre ner, hade Ö en lägenhet där han drev en firma tillsammans med vännen, militären G. De hade agenturer på vapen och skottsäkra västar. Ös bostad låg på Söder i Stockholm. I juli 1988, efter det att smugglingsförsöket i Helsingborg avslöjats, gjorde tullkriminalen husrannsakan i hans bostad. Man fann här en arsenal av vapen och ammunition. Ö arbetade nu yrkesmässigt som vapenhandlare. Ö, som har finsk bakgrund, hade tjänstgjort vid Norrmalmspolisen i Stockholm, men också i flera år som skjutinstruktör och som Rikspolisstyrelsens vapenexpert. Det här är tullkriminalens beslagsprotokoll. En av kulorna man hittade hemma hos Ö var av samma ovanliga slag som den som dödade Olof Palme. Kulan var speciellt lämplig för att kunna tränga igenom bilplåt eller en skottsäker väst. Tullkriminalerna reagerade på den, men inte palmutredarna. Bland tullkriminalens fynd i Ös bostad fanns också en plastsäck med nätkartor från Televerket, som visar kabeldragningar i telenätet. Inte heller på dessa reagerade palmutredarna. Man fann också ett vykort till Ö med antydningar om palmemordet. Detta läckte ut i media och nu gjordes ett kort förhör med Ö och avsändaren av kortet. Vi har hört personerna och de har lämnat sådana uppgifter, så vi menar att de har på ett godtagbart sätt förklarat innehållet i kortet, så att vi har inget intresse av det längre. I vart fall inte för närvarande. Och brevskrivaren är inte heller intressant för er? Nej. Brevskrivaren, en kamrat till Ö, satt i redaktionsledningen för tidningen Kontra, en högerextrem och palmefientlig tidskrift som propagerade för Sveriges anslutning till NATO och var ytterst kritisk mot Palmes förestående resa till Moskva. Tullkriminalen fann också i Ös lägenhet en lista på en skytteförening med 7 aktiva medlemmar. Ö var en av grundarna. Medlemmarna var poliser och militärer. De ägnade sig åt ett speciellt slags stridsskytte. Flera av medlemmarna dyker upp i olika roller vid tiden för mordet och i samband med mordutredningen. Sammankallande i föreningen var Ös affärskamrat, militären G,
som under 6 veckors tid före mordet var säkerhetschef för Televerket Radio Östra distriktet, en högt skyddsklassad tjänst. I ansvarsområdet fanns Kaknästornet, en centralpunkt i kuppförsvaret. I Ös bostad hittades en rad privata fotografier av G. Med i föreningen var också polismannen K. Också han skjutinstruktör inom polisen. Ö och K ingick i slutet av 70-talet i en beryktad högerextrem piketgrupp vid Norrmalmspolisen. De deltog också vid de högerextrema möten som en grupp inom Norrmalmspolisen höll 1982-84 i Gamla stan. Säpo kände till mötena och rapporterade om dem till Olof Palme, som blev illa berörd. Mötesledaren, en annan polis och vän till Ö, ringde på mordnatten till Norrmalmspolisen och uttryckte sin stora glädje över att, som han sa, fähunden Palme var död. Samtalet rapporterades till Palmerummet, men ingen åtgärd vidtogs. Efter mordet handplockades K och flera av deltagarna från mötena i Gamla stan som livvakter till Hans Holmér. Och på hösten 1986 beställde K för Hans Holmérs räkning vapen, skottsäkra västar och annan utrustning från Ös och Gs firma för över 1 miljon kronor. Inköpen gjordes vid sidan av alla normala rutiner. Holmér attesterade inköpen. Detta blev en inkörsport för Ö och G. Ö har sedan dess sålt för över 10 miljoner kronor till polisen. En annan av medlemmarna i skytteföreningen var polismannen D. Även han vapenhandlare och skjutinstruktör. Också om D kom det tidigt in tips till mordutredningen om att han var högerextrem och vapenfixerad. Men tipset lades undan utan utredning. D tjänstgjorde i den piketgrupp som var först på mordplatsen efter larmet. Den hade då mellan klockan 10 och 11 på mordkvällen haft ett avbrott enligt en av polismännen i bussen. Varför har aldrig förklarats? Strax före mordet hade D parkerat om sin privata bil och ställt den på det som minuterna senare kom att bli mördarens flyktväg. Han har förklarat omparkeringen med att han hade haft så många parkeringsböter senaste tiden. Men enligt Trafiksäkerhetsverkets uppgifter hade han det senaste året inte haft några böter alls. Just när skotten avlossats på Sveavägen och mördaren var på väg upp för trapporna for D och hans piketgrupp bort från området. Minuten därefter tyckte sig det vittne som följt efter mördaren se någon röra sig just bakom Ds bil. Nere vid mordplatsen kom Ds piketgrupp fram direkt efter larmet. D och tre kollegor sprang upp för tunnelgatan. Kollegorna tog trapporna, men D tog rulltrappan. Det måste ha varit ett dåligt alternativ om man verkligen trodde att en beväpnad galning kunde befinna sig där uppe ovanför trappan och plötsligt dyka upp. Strax därpå lämnades D ensam in till sin privata bil på David Bagares gata, just där mördaren försvunnit. På polisens ledningscentral, där larmet togs emot från Sveavägen, rådde nu handlingsförlamning, som ledde till att ingenting fungerade de första minuterna. En av medlemmarna i Ds piketgrupp, polismannen H, tjänstgjorde den här kvällen på ledningscentralen som radiooperatör och var den som tog emot larmet. H var god vän till både D och Ö. 1989 gick H med i skytteföreningen. Och från samma år har den också som medlem Sonny Björk, som är vapenexpert i palmutredningen. Sonny Björk säger till oss att han bara deltagit i någon enstaka skjutning, men i årsrapporterna står han uppsatt som aktiv skytt de senaste 6 åren.
Bland de första utredarna gjorde med Christer Pettersson var att de kontrollerade hans alibi. Det är en naturlig del i ett professionellt kriminalpolisarbete. Med Ö blev det annorlunda. Där har utredarna hållit fast vid ett alibi som inte finns. Ö hade uppgett att han på morddagen vid lunchtid hade lämnat Södersjukhuset i Stockholm där han vårdades efter en operation. Enligt egen uppgift var han i mycket dåligt skick. Han hade kollegor på besök hemma men var ensam senare på kvällen. Han skulle alltså ha medicinskt alibi för mordtidpunkten. Det godtog också palmutredarna utan att kontrollera det. Ändå försäkrade Jörgen Almblad vid en rättegång mot tidningen Proletären i Göteborg 1990 under ed att Ö hade alibi. Inför tingsrätten i Göteborg 1990 så sa du så här om Ös alibi. Öppna delen i tingsrättsförhandlingarna? Nej, det var från den slutna sessionen. Ja, just det. Jag har inte sagt det här offentligt, så att säga, utan det är från den bit som var sekretessbelagd under tingsrättsförhandlingarna. Det är därför jag vet att jag inte uttalade mig offentligt om det här tidigare. Du har sagt under ed. Mm. Just det, ja, visst, ja, visst. Men jag har inte sagt offentligt. Nu blir det offentligt? Mm. Det tycker jag är olyckligt i och för sig, för att det var sekretessbelagt hos tingsrätten. Men du har sagt under ed att Ö hade dels hade alibi och dels var han nyopererad. Mm. Stämmer det? Ja, dels och dels, vet jag inte man kan säga, men han hade ett alibi. Vi ska nu redovisa detaljerna kring Ös sjukhusvistelse och alibi för att belysa hur ofullständigt det hade kontrollerats. Operationen gällde en brusten blindtarm med bukhinneinflammation. Men den ägde rum redan den 22 februari, alltså 6 dagar före mordet. Och Ö skrevs ut på morddagen utan anmärkning. Dr. Rolf Erwald är ledande sakkunnig på kirurgi i Stockholm och vet vad en patient med den här sjukdomsbilden klarar av. Efter 6 dagar så bör patienten vara förhållandevis besvärsfri om det inte är så att den har en sårinfektion, för det kan ju smärta. Skulle det framgå i så fall? Det skulle framgå i så fall. Men om det, han skrivs ut utan anmärkning, vilka rörelsehinder har han då på utskrivningsdagen? Jag tror att de är förhållandevis måttliga. Kan han gå och springa? Han kan gå, han kanske har lite känningar, men han kan gå utan större hinder 6 dagar efter en operation. Kan han springa? Han kan möjligen förflytta fötterna lite snabbare än vanlig gångtakt, ja. Kan han springa i trappor? Han kan nog röra sig med viss ökad hastighet i trappor jämfört med vanligt gående. Kan han öka den förmågan genom att ta någon form av smärtstillande? Ja, om man har tagit smärtstillande så höjer han ju smärttröskeln och det ökar sannolikt möjligheten att kunna röra sig lite mer, lite snabbare. Sammantaget, anser du att en person med den här bakgrunden på utskrivningsdagen, för något som händer på utskrivningsdagen, har medicinskt alibi? Nej, jag skulle inte våga utfärda det och säga att den här kan absolut inte ta sig hit eller dit eller göra det och det här. Tyvärr inte. Först 1992 tog palmutredarna in ett intyg om Ö från chefsöverläkaren på Södersjukhusets kirurgklinik, Thomas Ihre. Han skrev att det var osannolikt att Ö skulle kunna springa långa sträckor eller springa hastigt i trappor. Men enligt Dr. Ihre var intyget inte avsett att styrka ett medicinskt alibi. Ihre delar Dr. Erwalds uppfattning att under stresstillstånd och med hjälp av till exempel smärtstillande ökar rörelseförmågan avsevärt. Ändå kom Dr. Ihres intyg att ligga till grund för att Ö avskrevs från utredningen i juni 1993. Då, i juni 1993, hade de kollegor som besökt Ö på morddagen och som skulle styrka hur dåligt han mådde, hörts för första gången.
7 och ett halvt år efter mordet. Vilka de kollegorna var och vad de sa är sekretessbelagt. Ö och kretsen kring honom är ett exempel på spår som inte tagits på allvar av palmutredarna utan lämnats ofullständigt utrett eftersom man uteslutit tanken på en konspiration. När spaningsledningen varit i USA i januari 1994 och träffat sina kollegor vid FBI kom de hem övertygade om att Olof Palmes mördare var en ensam gärningsman. Och vid det har de hållit fast. Sen 2 år tillbaka så jobbar vi alltså inte med aktivt då med att leta i konspirationsbunten. Utan vi har koncentrerat oss på det som vi själva tror är lösningen, den enskilda mördaren. En ensamma person. Was your conclusion to the Swedish colleagues that you could exclude a conspiracy? You can never exclude the possibility. As we say, we teach our agents here that as investigators, we're not being paid to believe or disbelieve anybody or anything. We're being paid to find facts, and that's the job of the investigator, is to find the facts. Whether you believe a conspiracy or not doesn't matter. You have to do the investigation. Ja, ska vara död, säger de här, så eventuellt. Vad säger du? Det var illa. Ja, visst fan. Det var illa, ja.